kanal allesammans, Limpan här och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och eh, idag som ni ser på skärmen så är det mer Roblox igen. Och, eh, men nu är det faktiskt eh, ett spel som heter Natural Disaster som vi ska spela. Som jag gillar rätt så mycket eh, faktiskt. Och eh, om någon här undrar vad Natural Disaster går ut på så är det som så att eh, ni ser ön här Det är, där vart, det är här som alla eh, disasters, alltså naturkatastrofer, kommer att utspela sig på Så Det är alltså här nere som vi sen kommer spela och försöka att överleva Ja allesammans, nu är vi nere här på ön och eh, banan blev Sky Tower. Så då ska vi alltså försöka överleva och eh, det kan vara smart att vara i mitten för att om man är högst upp så kan det komma sådana här katastrofer så att, det, så att det till exempel börjar brinna och så vidare. Men jag har ju en ballong här som gör att man kan hoppa högt. Men jag hade tänkt att köra utan den för denna video så att det blir, blir lite mer spännande helt enkelt. Och Det enda jag får använda är en kompass här som man kan välja bana med eh, Ni ser här, man kan välja mellan en rymdraket, mellan någon park med massa husvagnar eller någon typ av farm av något slag och jag tänker rösta på Launchland, alltså den med raketen Okej, okay, som ni kan se här så, så brinner det alltså och jag ska försöka Oj, vad lite liv vi har kvar Nej, nu kommer alla, kanske, som är högst upp där och dö Ser ni på det här? Nej! Jag undrar verkligen hur många som dog, men det ser ju ut som att rätt så många ändå överlevde Jag är här, en annan kille här och sen är det jättemånga här borta Som ni även kan se här, så är ju mitt namn högst upp på listan här, så och jag har 548 survivals, egentligen så har jag mer, ja nu såhär, här 1093 survivals så det hade inte laddat in helt men jag har ju spelat det här spelet en hel del kan jag säga och eh, det är väldigt bra nu blev det denna trailer park eh, vilket jag inte röstade på men det är, denna bana är fortfarande extremt bra nu får man rösta mellan ett fängelse en surfcentral eller en vanlig park helt enkelt och jag tänker röst på fängelset. Okej okay, allsammans naturkatastrofen är vald och det är meteorer som faller ner från himlen. Det är endast bara tur som man kan överleva här nu utan man behöver inte vara skillad eller någonting utan det är bara att hoppas på att man inte blir träffad helt enkelt. Men som ni kan se så sprängs det överallt här och folk dör, folk hoppar runt, folk... Jag klättrar upp för denna byggnad, jag tror att det är ett vattentorn och jag tror inte det är så smart att de är där uppe men... Eh, ja. Jag tänker att jag ska försöka hitta några skydd så jag kanske kan gå under här men... Nu, nu när jag tänker efter så verkar inte skydda så mycket då allting sprängs upp helt och hållet så jag tänker bara ta och springa runt här och hoppas på det bästa helt enkelt. Okej okay, allesammans, som ni kan se här så har halva tornet precis försvunnit. Nu rasar allting ner och det är totalt katastrof här. Det är inte många överlevande kvar. Okej, okay, jag klarar mig. Det var jag och några till som klarade oss, så det är ju alltid bra. Okej, okay, så nu är vi tillbaka igen och det blev faktiskt fängelset. Så... Och Jag ska gå in och få en fängelsedräkt helt enkelt, så då går man in här genom ingången och så ställer man sig på denna orangea fyrkant. Och då är man här i fängelset och av någon anledning så har jag inga byxor på mig men det går säkert bra ändå. Så, så nu kan vi öppna upp här om man tittade ut med kameran och så kan vi gå runt här. Okej, okay, acid rain. Det är alltså regn som man tar skada av och, det, och som ni kan se här så smälter det taket så att taket bara rasar ner. Så då kan det nog vara smart att gå under här längst ner till källan. Men jag har ju ett äpple här så, som jag kan få upp med, så det är ju ändå lugnt om jag skulle ta ganska mycket skada Okej, okay, jag kom på att jag måste nu rädda alla människor här, eller inte måste men jag vill gärna göra det så nu har jag räddat en här och jag ska även se om det är någon... Aj, aj, aj! aj. Om det är någon mer som... Ja, här! Jättemånga här och jag tror inte, inte att de vet om att man faktiskt kan eh, ta sig ut här Nej! Öppna, så, bra, bra, bra Okej, okay. jag tror att alla är räddade från sina, nej, här! Jag räddade ju allihopa Kom igen, ut, utrym Nej, jag kan inte hoppa över här, jo! Så, okej, okay. bra Då hoppar vi, yes, vi klarar oss och det var väldigt många som överlevde här, som ni kan se på survivor-listan här. Och nästa bana här, som ni kan se, är på en byggarbetsplats. Och man kan faktiskt, om man hoppar in i de här fordonen, så kan man köra dem faktiskt. Så om jag hoppar in här nu så kan jag styra det. Och det är även en som kan hoppa in i kranen här då. Jag ska se om den gör det nu. Yes. Nu har en hoppat in här, så nu kan vi åka runt här Okej, okay, så det ser ut som att det är snöstorm och... Jag, jo, jag kan fortfarande köra men sätet har, om ni kan se, så har det åkt åt sidan lite, lite grann. Och när det är snöstorm så är det bra om man tar skydd under saker Så om vi typ går hit så borde vi vara säkra här kan vi säga att det är en till som är på andra sidan glaset och det verkar också vara ett väldigt bra ställe Okej, okay, så det är väldigt många nu som har dött men det är fortfarande kvar folk här Vilket är tur, här är det jättemånga till exempel Kom igen, spring under hit, snabbt, skynda! Skynda, ni är säkra här! Och här börjar pelarna här som håller uppe byggnaden också att lossna Jag vet inte om det är så bra men... Yes, vi överlevde! Survivors, jag och många andra, överlevde. Ja, det här är en apparat som, om man köper en, en, ett sånt här nummer så kommer det alltså att komma flera natural disasters, så jag tror att nu en har köpt här så att det kommer komma en extra disaster så då blir det alltså svårare men även desto roligare Alltså jag gillar hu hur många som har klämt in sig här, vi är en, två, tre, fyra, fem personer här inne och eh, tar skydd Det är jättemånga Okej, det blev en tsunami så nu måste jag ta mig ut här om jag, ja tack så mycket eh, Nej just det, jag skulle inte använda ballongen här, nu kan det bli väldigt svårt här men Nej, det är eld också! Det är eld! Eh, jag har en idé, om, om jag går upp här lite halvvägs och sen när tsunamin är här så tar jag då och hoppar ner Och nej, nu är det nästan här, nästan här... Va? Nej! Jag dog! Ah, synd. Som ni kan se här så var det några som överlevde, jag kan se om jag kan räkna en, två, tre Fyra stycken ser ut som att, att de överlevde Ja men... Nej, fem stycken. Ja, bra jobbat i alla fall. Okej, okay, så det är molnen här och det kan betyda att det, att det kan vara snöstorm, sandstorm eller typ tornado och liknande och som ni ser här så är det lite vitt så jag tror att det blir en snöstorm faktiskt så då kan det vara bra att gå in till huset. Ja, det är en snöstorm i alla fall. men jag tror att vi borde vara ganska säkra här inne. I alla fall tills vidare. Vi ser ju nu att jag blev klämd här precis och jag kan inte röra mig nu. Ja, att det flyger bort lite saker från huset så jag kanske borde se om jag kan Ja, just det, jag kan väl kanske ställa mig här då, så nu borde jag... Klara mig så att inte sakerna flyger på mig, för att vinden blåser in hit Som ni kan se här, det flyger jättemycket hit Där dog en. Så då kan jag ställa mig kanske här då. och här ser vi även jättemånga i hålet här då. Ta och kika ut och gömma sig för sina liv men jag tror jag borde vara säker om jag står här i alla fall. Och vi klarade oss och som, som ni kan se här så är snöstorm väldigt dödligt i detta spel, mer än vad man kan ana för att ni ser här hur håligt och trasigt huset är. Även träden här har ju gått sönder helt av snöstormen i alla fall. Men... Nu röstar jag på Coastal Quickstop, vilket är en bana med en fyr på och en ganska stor brygga som ni kan se här. Och Jag tänker gå till fyren. Det är ganska många trappor upp här som ni kan se. Så jag får vara vaksam sen för vad det blir för storm helt enkelt. Eller naturkatastrof kanske man ska säga då spelet heter Natural Disasters Det är klart på himlen fortfarande och det blev en jordbävning och jag dog Nu är det en slags militärbas som bana och det första jag ser här är en helikopter som snurrar hejvilt runt det Ser ut som att det kommer bli sandstorm på denna bana så jag vet faktiskt inte vart jag ska gå men hur sandstorm och även snöstorm fungerar är ju att delar av sånt blåser åt ett håll Så jag ska vara vaksam åt vilket håll det blåser och vilket håll delarna far Så tänker jag gå åt motsatta hållet och ställa mig på ett ställe vart det inte blåser helt enkelt delar mot mig och det verkar blåsa hitåt så nu är det bara att stå här och eh, vänta helt enkelt tills någonting händer eh, Okej, okay. det ser ut som att tornet här kommer att rasa, även muren rasar väldigt mycket mest innerst där då. men det här tornet tror jag kommer rasa alldeles snart Om eh, vi zoomar ut här och så ser vi nu sen Ja, nu rasar tornet, timber och där åker det ner i vattnet och försvinner för evigt Jag ska prova springa runt och se om jag överlever om jag bara springer runt här då. för att jag hade ju varit säker där men jag vill ha lite spänning också och jag ska försöka att inte stå på några delar och där tappade jag jättemycket liv så nu måste jag äta, en, äta ett äpple helt enkelt och där flög jag ner i vattnet och dog. Men i alla fall, jag tänkte att det här var videon för idag. En till video kommer imorgon. Det kommer komma videos nu ett tag framöver varje dag tills, ja så länge jag känner för det helt enkelt. Men om ni gillade det ni såg så kan ni jättegärna likea, prenumerera och skriva någon kommentar om vad ni vill se mig spela i nästa video. Men jag tänkte inte dröja ut det så länge till så då hörs vi i nästa video, så hej då!